Santa Cosa. Anta. Hej! Ska jag hålla hör av för att du har varit uppe långt med tanke på mig? Nej, sluta tolkobba. Har du förresten, hur ska du ta en lektion om du lånta mig för djupa? Det var en bursdagsgave du får fult att fjottra. Det är inte så, det är inte så. Kan man så den här lakritsstangen? Det förklart att jag för 10 minuter sedan på telefon, hon ska leda ett rum här. Satan senile beast. Åh, tack, tack. Ja. Klar fan inte vad det är. Ja. Hej. Hej. Nesbitt, Salmander, fungerende politifullmektig på Helfjord. Ja. Ja, trivelig. Du har store hender, ja. Ja, velkommen takk. Til Tante Kose. Kanskje du kan vise meg soverommet? Ja, det kan jeg. Bra. Ser det greit ut? Det ser veldig bra ut her, altså. Nei. Jeg mener, ser det greit ut? Oi, sånn tida flyr. Jeg må komme og gå rett til posthuset. Det stenger snart. Kjempefint rom. Takk skal du ha. Ha det bra.